Varmt välkomna, jättekul att ha er här. Vi har ju jobbat sedan förra våren, CV. För er som är nya här så kom vi på att men vi ska gökottor. Vi ses på morgonen med kaffekoppen och på ett lättsamt sätt så kan vi, utan att det stör arbetsdagen för mycket, så kan vi samlas naturvägledare kring olika teman. Och i december så hade vi ett tema klimat också. Och det här känns ju som en otroligt viktig sak för oss att prata om. Vi har ju alla som har jobbat med miljöfrågor länge och naturvägledning har ju haft de här sakerna i huvudet väldigt, väldigt länge. Hur ska man göra? Ska man skrämma folk så de förstår sakernas allvar? Eller ska vi bara vara positiva och prata framtidshopp? Och sådär. Sen vet vi ju sedan några år tillbaka så är det ju, handlar det ju inte bara om det där, utan handlar ju också om att kanske hantera att folk faktiskt har väldigt mycket ångest för det här med klimatförändringarna och sakernas tillstånd. Vi hade en väldigt bra, som naturvägledare så kan man ju också då verkligen prata om det här på ett bra sätt i alla fall där ute i landskapet. Och i december, så då jag vet att många av er också var med, då hade vi Erika Bjerström som har skrivit en bok som handlar just om klimatförändringar, hur vi kan väldigt konkret se och följa vad som händer ute i landskapet. Och det är ju viktigt det här, att ha något konkret att utgå ifrån och prata om i samband med när man är ute med sina deltagare i naturvägledning. Ja, Per, du håller upp den där. Vad är det den heter? Klimatkrisens Sverige. Just det, precis. Och vi hade ett jättebra samtal där. Och nu idag så tänker vi då att vi ska fortsätta på temat just det här kring psykologi och vad är det som händer i oss när vi, både som naturvägledare och för deltagare, när vi ska prata om de här sakerna. Och vi är jätteglada att vi har Frida Hylander här idag som också var med oss för ett år sedan precis när vi pratade allemansrätten och beteendeförändringar och så. Men Per ska snart få introducera dig lite närmare. Jag ska inte säga så mycket mer. Som sagt, det är superkul att det är så många som är här. Det är många från Naturum, lite naturskolor, folkhögskolor. Det är några som är härifrån. Väldigt kul, välkomna. Länsstyrelsen och några företag, naturturistföretag har vi i gänget här idag. Och till och med besök från Danmark, väldigt trevligt. Ni är väldigt välkomna också. Ja, men är det något mer jag ska säga, Per? Så får du säga det till mig, annars ska jag lämna över till dig. Nej, men det var väl en jättebra inledning där. Och vad kul, nu är 43 i mötet och vi kanske rasar in några fler. Så varmt välkomna allihopa, ska vi köra igång. Per Bengtsson heter jag och är från SLUs centrum för naturvägledning där Eva är föreståndare. Och så har vi också med oss Katrin Jones Hammarlund. Du kan vinka Katrin om du vill, så får alla se dig. Jag ska bara inleda lite kort också, berätta lite om upplägget. Vi ska snart få träffa Frida Hylander och prata klimatpsykologi, som sagt. Och efter det kommer vi dela in oss i grupper och faktiskt dela med oss våra egna tankar och erfarenheter. Men först lite info. Först tekniken. Tänk på att alla ni kan ha kameran på om ni vill och vilken av, förutom när vi pratar med varandra. Eller så kan man ha kameran av om man sitter och käkar frukost. Yoghurtläge som vi säger här. Skriv gärna frågor och kommentarer i chatten. Och vi spelar in inledningen och Fridas presentation och den kommer vi dela sen så att vi kan kolla på den igen. Och vi kommer skicka ut det sen dessutom och publicera på en länk på webben. Så att det kommer ett mejl till er efteråt helt enkelt. Och som Eva sa, vi hade en gökotta den 14 december med Erika Bjerström som pratade bland annat om klimatkrisens Sverige, hennes bok och hennes jobb som SVTs utrikeskorrespondent. Den inspelningen ligger också på webben. Vi skickar ut länken till den också. Och den hette Oro, hopp och handling i klimatkrisens tid, 14 december. Och tack hörni alla som har anmält er. Och tack för de frågor som ni har ställt och tankar som ni har luftat inför här. Vi kommer ta upp en del av dem i den här dialogen som vi har här. Så det är jättebra. Vi kommer inte förstås hinna lyfta alla. En del finns det faktiskt svar på redan i Erika Bjerströms, eller tog vi upp redan i Erikas gökotta 14 december.
Så. Men Frida Hylander, välkommen. Du får vinka också. Hej, tack så jättemycket. Hej, varmt välkommen. Du var ju med under Elgen i rummet, konsten att kommunicera allemansrätten, ett seminarium som Eva berättade om som vi hade för precis ett år sedan. Och då berättade du om vad som skapar beteendeförändring och varför det är så svårt att få folk att göra som man vill. Och det var väldigt mycket aha-upplevelser i det, tror jag många fick. Du berättade också om intentionsglapp, om habituering och om overconfidence bias och nudging bland annat. Och Intefällan, den tycker jag var intressant också, Intefällan. Och det kommer vi inte prata så mycket om nu, för det finns så mycket, det är så brett det här ämnet. Så att vi kommer däremot i dokumentationen som skickar ut, så lägger vi en länk till din presentation under Elgen i rummet. Så där kan ni höra just om de här begreppen som är faktiskt centrala för det vi pratar om nu också, tycker jag. Vi kanske kommer in på någonting utav det nu, vi får väl Ja, se. får se. Du har ju också skrivit den här boken, Klimatpsykologi, konsten, hur vi skapar hållbar förändring tillsammans med Carly Andersson och Kata Nylén. Och jag läste så här, Dagens Nyheters recension stod ju så här: en praktisk guide för hur vi gemensamt kan och bör kanalisera denna kollektiva ångest. Och här kombineras uppriktig klarsynthet med krispig tillgänglighet och tillämpbarhet. Ja, Det var det var väl en fint ganska skrivet. Ja. fin recension. Vad Sådär. snällt av DN. Ja, när skrev ni den? Boken kom ut i oktober 2019. Så nu har den är drygt 2 år gammal då. Ja, och den är ju, jag kan ju rekommendera den för alla. Vi kan lägga en länk till den sen i hur man kan köpa den. Klimatpsykologi, hur vi skapar hållbar förändring. Vi kommer att prata lite om den nu förstås. Sådär. Men om du hade skrivit, eller ni skrivit den nu då, hade det liksom skrivit den annorlunda? Jag tänker på med pandemin som vi har varit fortfarande i, men som håller på att ebba ut nu. Och alla de erfarenheterna. Ja, bra fråga. Vi sitter faktiskt och diskuterar lite nu för vi vill göra om boken lite och ge ut den på engelska igen. Ett av våra mål för i år. För vi tror att det skulle vara bra om den kunde nå bredare än liksom, ut i världen. Egentligen så tror jag inte vi hade ändrat jättemycket. Jag tror att med pandemin så tror jag snarare att man kan exemplifiera många av de saker som vi skriver i boken och många av de sakerna som vi kanske pratar om i klimatpsykologin eller när det gäller beteendeförändring överhuvudtaget tror jag har blivit kanske tydligare för människor under pandemin så att man kan dra många paralleller mellan liksom coronapandemin och klimatkrisen och vårt agerande i båda de kriserna. Så. Däremot en sak som vi har kanske pratat en del om som jag nog hade velat göra annorlunda nu med boken, förutom att det har kommit en massa ny forskning som det gör. Det här är liksom ett fält som rör sig snabbt. Kanske inte lika snabbt som själva klimatkrisen rör sig tyvärr, men snabbt ändå. Så det finns ny forskning liksom att lägga in. Men det är kanske när vi pratar om just så här klimatet, vad vi behöver göra, så är det väldigt, väldigt mycket fokus på så här hur vi ska minska våra utsläpp. Och kan jag tycka väldigt mycket fokus på hur jag ska minska mina utsläpp och hur du ska minska dina utsläpp. Och man tittar liksom på sin egen lilla så här utsläppsstapel. Och det kan vi se att det är nog inte, om vi tänker på det stora hela, om vi vill sänka våra gemensamma utsläpp, så räcker det inte med att jag sänker mina utsläpp och att du Per sänker dina utsläpp. Utan vi måste titta på så här, hur kan vi tillsammans sänka våra utsläpp? Men inte bara sänka våra utsläpp, utan också bygga någonting nytt istället. Liksom. Bygga en ny typ av samhälle där vi kan leva utan att hela tiden vara rädda för att vi liksom, gör skada på planeten. Så en sak som vi har börjat prata mer och mer om är att det här med att sänka sina egna utsläpp, det är kanske inte det viktigaste just för att sänka de globala utsläppen. Men däremot så finns det många förändringar där som är viktiga för att börja anpassa sig just till ett
att leva på ett mer hållbart sätt. Så en sån sak som dyker upp ofta är så här att skifta över från att äta mycket kött till att äta mer vegetariskt mat. Så. Det viktigaste med det är kanske inte att det bidrar jättemycket till att sänka de globala utsläppen, men det kan vara en viktig förändring i ens eget liv för att börja anpassa sig till att leva på ett mer hållbart sätt. Eller att leva utan att ha bil till exempel, eller att cykla oftare eller ta tåget oftare. Det är ett viktigt sätt att anpassa sig till ett mer hållbart levande. Och det finns en trygghet, tror jag, i att göra de förändringarna. Och precis den saken skrev Björn Wiman i Dagens Nyheter om häromdagen. En väldigt intressant krönika som jag rekommenderar alla. Vi kan skicka ut en länk till den också sen i dokumentationen. Där han har läst vår bok, vet du. Ja, jag förstår. Där han balanserar just de här två frågorna. Det är liksom gemensamma ansvaret och det individuella ansvaret. Yeah. Och att det är ofta en diskussion mellan var ansvaret ligger, men att allt hänger ihop är ju hans tes i den här krönikan. Så jag tycker han gör det väldigt fint. Men tack Fia. Och jag kan säga återigen, alla som droppar in i mötet här, varmt välkomna. Vi har nu en dialog med Frida Hylander som är, du är klimat... Du är psykolog med inriktning på klimatfrågor, bland annat miljöfrågor och gör mycket annat. Mm. Och du är också humanekolog. Det skulle jag ju sagt inledningsvis, förstås. Varmt välkommen. Men vi tar oss vidare här. Vi har en liten dialog här först och vi kommer lyfta en del av frågor som kommit från publiken här. Och ni kan också skriva i chatten om ni har frågor eller kommentarer. Men sådär, om vi ska börja någonstans i det här. Hur kan det vara så att andra verkar så ignoranta inför att naturen förändras? När vi ser den förändras så mycket, och vi som naturvägledare kan uppleva det mycket närmare. Jag som, när man är i fjällen, man ser ju och guidar folk, man kan prata om hur vegetationszonerna förändras fort och att man ser att klimatzonerna förskjuts snabbt genom Sverige, flyttmönster förändras. Det finns massa saker som ganska snabbt förändras. Och vi drabbas ju av det här och vi arbetar med det här som naturvägledare. Men den här frågan kommer upp ibland. Hur kan det vara så att andra verkar så ignoranta inför att naturen förändras? Är det så? Jag tror det är med det som med många andra saker. Att det som ligger oss nära hjärtat eller nära vår vardag, det blir vi mer uppmärksamma på och det märker vi mer skiftningar i. Det finns många människor som väldigt sällan är i naturen. Alltså, som jag tänker, många människor som bor i stan upplever ganska lite natur förutom kanske så parker och sånt. Och ser man aldrig naturen så ser man inte heller hur naturen förändras. Det här har man gjort lite studier på och sett att människor som också är mer i naturen blir mer uppmärksamma på naturen och får också ofta en starkare liksom, koppling till att vilja skydda naturen. För vi vill skydda det som vi bryr oss om och vi vill skydda det som vi upptäcker är hotat på ett eller annat sätt. Så. Men en person som aldrig är i naturen kommer inte märka om någonting har liksom skiftat lite grann, eller kommer inte märka om fåglarna kommer på andra tider än de brukar, för man har inte koll på när fåglarna skulle ha kommit och så vidare. Så det kan vara liksom en förklaring till att vissa tycks ignoranta till att de här förändringarna sker, för man märker dem inte. Och är andra ignoranta inför att naturen förändras? Ignoranta. Jag tror att det... Jag tänker att man kanske får skilja på lite olika saker. Vi vet att det finns människor... Det finns ju människor som fortfarande inte accepterar klimatforskningen. Som inte accepterar att det finns en antropogen liksom klimatförändring, alltså att människan orsakar förändringarna i klimatet nu, eller att det går så fort som det gör nu. Så. Men de brukar man kalla för klimatförnekare eller klimatskeptiker. De personerna kan fortfarande bry sig mycket om naturen.
så. Det är liksom lite två olika grejer. Sen kan det vara människor som är jätteengagerade i klimatfrågan och i klimatkrisen, men som inte har så mycket koll på naturen. Och som inte kanske har så mycket koll på att, så här, att det inte bara handlar om liksom koldioxidutsläpp, utan att det handlar om ett ganska liksom komplext nät av så här, biodiversitet och liksom ekosystemet, och att allt det där hänger ihop med hur liksom planeten klarar av de ökade utsläppen av växthusgaser. Så. Så att vi kan ha lite både och det kan bero på olika saker. Det kan, som med naturen, vad jag vet, eller de studier jag har läst, så beror det mycket på det här. Hur mycket är jag i naturen? Vad är liksom min koppling till naturen? På vilket sätt spelar liksom naturen roll för mig? När det gäller klimatfrågan så verkar det finnas mycket mer av en så här politisk aspekt i liksom, så att säga, hur man ställer sig till klimatfrågan. Vi vet att personer som känner sig mer hemma i en väldigt så här högerkonservativ politik oftare är, så att säga, har klimatskeptiska eller klimatförnekande åsikter. Människor som har en väldigt individualistisk syn på samhället eller en hierarkisk syn där man kanske tycker att naturen finns till för människan snarare än att naturen och människan behöver liksom existera i samspel är också kanske mindre intresserade både av naturen och av liksom, klimatkrisen. Eller intresserad av, men förstår liksom, tycker att det är någonting som vi behöver hantera, som är viktigt och akut. Så det är ett komplext landskap vi lever i, och det finns väldigt många olika faktorer som styr, och man kan inte heller göra, som jag gjorde i min fråga, några så här enkla generaliseringar hur andra tänker heller. Nej, det är så. Men om man tänker på det här med beteende, det är många som ställt frågor om det också i frågan inför det här. Vad vet vi om hur människor beter sig och vilka frågor som påverkar människors agerande på olika sätt? Det här är något som du har arbetat mycket med. Ja, det är ytterligare en sån fråga där det finns liksom ett jättestort svar på. Men det korta svaret är att så här, ja, men vi vet ganska mycket om vad som påverkar människors beteende. Och vi vet att det är många olika faktorer som påverkar människors beteende. Men en sak som jag tycker kan vara, som alltid så här är värd att nämna när vi pratar om beteende, det är att så här, vi människor påverkas mindre än vi ofta tror av information om någonting. Och vi påverkas mer än vi ofta tror av kontextuella faktorer, det vill säga liksom det som vi har runt omkring oss. Ofta så finns det en övertro på att så här, om vi bara informerar människor om det här, om vi bara får människor att fatta det här, då kommer liksom förändringen att ske. Och så är det inte. Jag tänker, hade det varit så hade ingen av oss här gått och lagt oss för sent på kvällarna, eller vi hade inte druckit för mycket alkohol, eller vi hade liksom alltid tagit oss till gymmet och så vidare och så vidare. Men vårt beteende styrs av massa andra saker än bara information. Information kan vara, och kunskap kan vara jätteviktigt, kan vara väsentligt, men det i sig leder inte automatiskt till förändring. Det finns också jättemånga så här interna faktorer. Du nämnde några här som jag pratade om på Älgen i rummet. Olika, vi brukar kalla dem för tankefällor eller så här kognitiva biases. Som handlar om att så här, våra hjärnor är inte så rationella i när det gäller att agera eller fatta beslut. Men mer än så tycks vi påverkas av allt det här som finns runt omkring oss. Den kontexten som vi befinner oss i. Bor jag nära en skog är sannolikheten större att jag kommer gå ut i skogen än om jag bor mitt i stan. Så det är en kontextuell faktor som kommer påverka mitt beteende. Troligen mer än hur mycket jag i mig själv älskar att gå ut i skogen eller inte. Så. De människor jag har runt omkring mig, vad de gör, vad de visar är så här önskvärt och eftersträvansvärt, det kommer att påverka mitt beteende en hel del och så vidare. Om det finns en bra cykelväg till mitt barns förskola så kommer sannolikheten att jag tar cykeln dit öka jämfört med om det bara är jättetrafikerade
en jättetrafikerad bilväg som känns osäker, även om jag har jättestarka värderingar kring, ja, men kring att jag inte vill så här, köra bil och släppa ut avgaser. Till exempel. Så kontexten påverkar mer än vad vi tror. Information påverkar mindre än vi tror generellt. Mm. Det ska vara lätt att göra rätt, brukar man ju säga. Och det här cykelbanexemplet tycker jag är ett fint exempel att tänka på. Just att man själv kan välja att ta cykeln ofta, men man kan inte bygga cykelbanor, utan det måste man göra gemensamt. Och det är där samhället och individen måste lira. Så återigen, min lilla stapel. Jag kan inte bara titta på min lilla stapel, vi måste titta på vårt gemensamt. Så i er bok så beskriver ni ju olika 10 verktyg för hållbar förändring, för att arbeta med hållbar förändring. Finns det något av dem som du kan rekommendera oss som inblandade i naturvägledning på olika sätt att tänka på? Ja, men jag skulle ändå säga att det första verktyget som vi beskriver i boken som heter, vi kallar det för påverkanspilen, ser ut som en pil. Med två dimensioner, och där vi tänker att allting som vi gör för klimatet eller miljön eller naturen kan hamna någonstans längs två dimensioner, där en dimension handlar om hur lång eller kortsiktig effekten av det vi gör blir, och hur låg eller hur hög påverkan det vi gör får. Så. Och vi utvecklade det här, den här modellen, det är liksom en, vad ska man säga, en analysmodell eller en pedagogisk modell som ska hjälpa oss att tänka efter innan vi kastar oss in i grejer. För när det gäller, om vi tänker liksom klimat, miljö och hållbarhetsfrågorna, så finns det finns så jäkla mycket att göra. Och det är väldigt lätt att bli fullkomligt överväldigad av allt som finns att göra. Och med det också att hamna kanske i en känsla av att försöka göra allting. Och vi har inte alltid jättelätt att urskilja så här, men vad gör faktiskt skillnad? Så det är lätt också att hamna i att kanske börja dutta runt med jättemånga olika saker. Men utan att det kanske egentligen leder till så himla stor påverkan eller så himla långsiktig förändring. Så tanken med påverkansstilen är att få sätta sig ner, vare sig man gör det själv eller kanske i sin arbetsgrupp eller i vilket sammanhang man nu befinner sig, och fundera kring så här, men där vi befinner oss, med den kompetensen som vi har, med den makt eller mandat som vi har, där vi på vår arbetsplats eller i vår organisation eller i den här föreningen eller vad det nu kan vara. Var tror vi att vi kan lägga vårt krut, lägga våra resurser och lägga vår energi på ett sätt så att vi faktiskt kan bidra till en mer långsiktig förändring så i det vi gör? Och då tycks det vara så här att ju mer långsiktig förändring och ju högre påverkan eller ju högre effekt vi vill åt, desto mer handlar det om att vi behöver göra saker tillsammans. Vi behöver göra saker kollektivt och vi behöver göra saker organiserat. Och inte bara liksom men nu går jag och släcker lamporna. Så, utan som du säger, okej, ska vi bygga en cykelbana, då behöver vi gemensamt där jobba för att få till det, för att ändra de så här politiska besluten eller ändra regelverket kring det här eller ändra policyn kring det här. Så. Och det är ofta ett lite längre jobb, och det är sällan ett jobb man kan göra själv, men det är också där, tror jag, återigen att lyfta blicken från sin egen lilla stapel och titta mer åt det gemensamma och se hur vi som individer har en viktig plats i det här gemensamma jobbet som det verkligen är, att bidra till att den här världen ska bli mer hållbar.
Så påverkanspilen, det är ett verktyg som man kan använda egentligen på alla arbetsplatser, skulle kunna vara ett sätt att diskutera igenom, precis som du beskriver, var bör vi lägga krutet? Vad kan vi göra störst skillnad? Precis. Vad är vår roll i det här? Ja. Vi kan inte göra allting, men vi behöver vara smarta i det vi gör och smarta med hur vi använder våra så här egna värdefulla resurser och vår egen värdefulla tid och kraft. Ska lyfta några frågor här. Från Alexander Baker. Jag säger hej Alexander, jag ser att du är med här också. Vi kan ta din fråga. Hur kan man omvandla oro till aktion för förändring? Hur kan vi behöva tänka på det när vi kommunicerar? Skriver Alexander innan. Ja, men jag tror just det där att få... Alltså oro, känslan oro eller känslan rädsla som nästan alltid hänger ihop med oro, handlar ju om att uppmärksamma oss på något, att något är hotar så, och att skydda oss från det hotet genom att så här, fly eller fäkta. Så. Och har vi inga så här, handlingsmöjligheter, alltså vet vi inte vad vi ska göra för att hantera hotet, då blir ofta konsekvensen att vi vill fly, det vill säga att vi vill undvika det jobbiga. Och det kan vi göra genom att så här, försöka skjuta det där jobbiga ifrån oss och så. Brukar funka på kort sikt, brukar inte funka på lång sikt. Men om vi då vill liksom att den där oron inte bara ska leda till att vi skjuter saker ifrån oss eller att vi bara börjar älta jättemycket i oss själva, då verkar det vara så att det är bra att få vara tillsammans med andra och att få gemensamt ägna sig åt saker som faktiskt leder till förändring. Så återigen, påverkanspilen, att så här, en anledning till att också börja fundera kring så här, men vad tror vi faktiskt kan göra verklig förändring eller bidra till verklig förändring, det är också att man har sett att det verkar vara hjälpsamt även för att hantera de här jobbiga känslorna. För att bara vara själv och göra de här små grejerna som faktiskt inte bidra till någon större förändring, det ökar ofta eller håller kvar den här oron och kan dessutom sen bidra med den här känslan av hopplöshet. Men varför ska jag hålla på med det här? Ingen annan gör ju någonting. Eller det spelar alla andra ju ändå bara, ingen roll. Det spelar ändå ingen roll. Nej. Så att en viktig grej där är just, och då behöver vi vara tillsammans med andra, vi behöver agera med andra. Då har vi mycket större möjlighet att faktiskt göra skillnad som syns och som märks. Mm. Och det spelar roll för också våra känslor. Mm. Ja, det där hänger väl ihop med den här kognitiva dissonansen när man har en liksom, bild av vad man vill vara och en annan där man befinner sig liksom, och att när det är ett stort glapp däremellan så är det väldigt jobbigt. Så att om man... Det hänger väl ihop på något vis. Ja, känner vi att det inte spelar någon roll det vi gör, varför, liksom, då gör vi det inte. Petra Lundin, hej Petra förresten. Ska vi skrämmas för att väcka engagemang eller är det bättre att visa på hoppet och det som är bra? Vad säger du där, Frida? Men det här är jättevanliga frågor, så här, vilken känsla ska vi använda? Ska folk skämmas eller ska folk känna skuld eller ska folk vara rädda? Det är inte helt så lätt som att vi bara kan så här, ge människor en känsla och sen så kommer de att göra på ett visst sätt. Vi är inte så mycket, vad ska man säga, marionettdockor. Så jag tänker, när det gäller känslor så behöver man tänka på lite olika saker. Dels så spelar det roll hur stark en känsla är. Det är skillnad på att vara så livrädd att man i princip blir paralyserad och att vara lite lätt skrämd. Så. På samma sätt som det är skillnad på att känna liksom lite skuld eller att vara så dränkt i skuld att det känns som att man aldrig, vad man än gör, så kommer det liksom inte spela någon roll. Så intensiteten av känslan spelar roll. Det spelar också roll om vi är ensamma med våra känslor eller om vi så att säga kan dela våra känslor med andra. Man har sett det här i studier till exempel när man har tittat på skuld. Att känna skuld själv är mycket jobbigare än att känna så här, vi som grupp har varit med och orsakat någonting liksom orätt här. Och det är också vi som grupp som kan ställa det här till rätta. Det blir lättare för oss att hantera när vi är gemensamt i känslorna. Så. Men någonting som just där, ska vi skrämmas eller ska man känna hopp? Jag tänker så här,
känslor står inte i motsats till varandra, utan alla känslor har sin plats i det här. Vi befinner oss i en skitjobbig situation. Det hade varit jättekonstigt om det inte också hade fått kännas jobbigt. Så att rädsla och hopp kan existera parallellt med varandra. Många som har liksom klimatångest eller jobbiga klimatkänslor beskriver att de pendlar mellan rädsla och hopp. Så. Eller mellan liksom hopplöshet och liksom hoppfullhet. Så. Det som återigen spelar roll är så här, okay, men vad upplever vi att vi har för handlingsmöjligheter? Att bara skrämma upp människor, som kanske tidningarna ofta gör, att bara skrämma upp människor och sen lämna dem ensamma utan tydliga alternativ för hur man ska agera, det verkar inte funka bra. Mm. Att visa, att tala allvar om hur läget faktiskt är och att erbjuda eller visa på möjligheter till att agera gemensamt med andra, det tycks vara mer gynnsamt. Mm. Och det där hänger ihop lite grann, det resonemang, med det som Victoria Bäckman skrev här också. Vad säger man till ungdomar som redan har klimatångest? Vi är många som möter ungdomar i våra olika roller. Mm. Precis. Vad tänker du där? Jag och mina kollegor håller på att jobba faktiskt med ett 3 år långt projekt som är på Folkuniversitetet, som är finansierat av Arvsfonden. Där vi just riktar oss mot ungdomar som känner klimatångest eller jobbiga klimatkänslor. Så vi håller på att ta fram olika material och metoder och stöd både direkt riktat mot ungdomar och men även riktat mot vuxna som möter ungdomar. Så att det kommer att komma mer framöver, mer konkret material som man kan använda på olika sätt i workshopform och föreläsningsform och liksom i grupp, stödgruppsform och sådär. Men det vi vet om ungdomar, och vi vet att ungdomar generellt känner mer klimatångest än vad äldre, finns en åldersaspekt hela vägen upp till väldigt gamla människor. Men att det finns en jättestark känsla också av att ha blivit sviken av vuxenvärlden och av en slags dubbelhet i att vuxenvärlden säger att det här är så viktigt, vi tar det här på allvar, men sen så visar man någonting helt annat i handling, och den där dubbelheten blir väldigt, väldigt jobbig för unga att hantera, och det minskar liksom tilliten till vuxenvärlden. Så någonting som är viktigt som vuxen när man möter ungdomar, det är både att, liksom, att lyssna, men att också visa. Så, att det finns en samstämmighet, på tal om den kognitiva dissonansen som du tog upp där inne, att visa att det finns en samstämmighet mellan det vi säger och det vi gör. Så. Och sen så verkar det vara för unga att också den här kombinationen, att känslorna måste få finnas, men vi behöver ta hand om känslor, vi behöver ta hand om jobbiga känslor. Det handlar inte om att liksom, putta bort de jobbiga känslorna, utan att liksom lite så bädda om dem. Men att sen också få möjlighet att agera kollektivt tillsammans med andra på ett sätt som bidrar till faktiskt förändring. Så. Mm. Och där, eftersom vi vuxna också ofta har mer, vi har ofta mer makt och påverkansmöjligheter, så är ju vi jätteviktiga i att också ge unga mer påverkansmöjlighet. Så. Mm. Ja, men, bra tänkvärt. Det kommer in mycket kloka tankar i chatten också. Jag tänker så här, vi ska alldeles strax bryta faktiskt för gruppdiskussion, för att ni bär så mycket kloka tankar alla som är med i mötet här också. Vi tänkte att vi ska ge er chans att lufta dem lite grann, och sen så ska vi återsamlas, och då kan vi lyfta några av de här frågorna som kommer upp i grupperna, men också som kommit upp i chatten sen mot slutet. Vi ska vara klara 9:30. Vi vet också att det är några som kanske måste springa på annat nu snart, och det är bara att checka ut i sådana fall, men det här känns väldigt kul att ha dig med här, Frida, och framförallt alla ni som är med i mötet, för att nu ska vi ta det här så att vi känner att vi kan komma framåt i den här frågan också. Jag tänkte att vi skulle lyfta en fråga till här som kom in innan här. Det var från Jean Esselström.
Hej Sean, du är med i mötet någonstans. Skrev så här: hur ökar vi engagemanget hos våra kollegor? Det känns utmanande att göra detta på ett konstruktivt och upplyftande sätt. Jag upplever att många som har arbetat inom myndighets-Sverige och miljömålen tycker att det är svårt och att de inte får något gehör för sitt tidigare arbete. De har kört fast i gamla hjulspår utan egentlig upplevd effekt. Hur bryter man bäst arbetssätt och kultur för att öka takten? Så. Hur lång tid har vi? Ja. Hur lång tid har vi? Ja, men det här är, jag känner verkligen med den här frågan. Jag har varit inne och träffat ganska många människor på olika myndigheter runt om i Sverige och du förstår verkligen hur svårt det är. Och återigen, jag tänker så här, att det handlar inte bara om så här, vad vi som individer gör, utan det handlar om så här, saker som ligger på en högre nivå. Och jag vet, nu har vi jättekort tid, det här skulle kunna vara en hel dag bara om det här, för det handlar också jättemycket om så här, arbetskultur och arbetsmiljö och hur, så här, vilka mål som sätts och hur de följs upp och den politiska strukturen som finns och hur den, alltså så där. Men mitt korta svar på den här väldigt komplexa och väldigt, väldigt viktiga frågan är återigen att så här, ska vi ha en rimlig chans att skapa någon förändring där, så behöver vi göra det tillsammans. Och vi behöver göra det och försöka lyfta blicken och förändra högre upp. Vi behöver göra det tillsammans både för att det ger möjlighet att ja, men man får större makt, större påverkansmöjlighet, men också för att orka. Det är jättetungt att dra i något sånt där på egen hand, eller om man är typ två. Vi behöver vara flera också för att kunna avlasta varandra och så. Men det är en jättestor och viktig fråga, och ja, det är all ödmjukhet inför att det är lättare sagt än gjort, verkligen. Och att det är många saker som skulle behövas till där. Vi får nog anledning att prata om den frågan. Och tack så mycket för den. Bra och, fråga. Det är flera som har ställt frågor som ligger nära det. Jag har också skrivit mycket bra i chatten som ni ser. Kolla in den också. Nu ska vi faktiskt göra en spännande grej tillsammans. Vi ska dela upp oss i grupper. Sen är vi 4-5 i varje. Det här är helt ofarligt, så vi behöver inte vara oroliga för det. Och där vi får chans att prata om två frågor. Och jag har lagt in i länken här en länk till ett Google-arbetsblad där man faktiskt kan gå in, och så har man grupp nummer 1, så går man in i arbetsblad nummer 1. Så kan man skriva, hjälpas åt och skriva några noteringar om man känner att man hinner, kan man hjälpas till med, åt med det, därför att det är så värdefullt att få in lite av de tankarna. Sen kommer vi efter en 10-12 minuter återsamlas och prata tillsammans om de frågorna ni har kommit fram till. Och de frågorna vi tänkte vi skulle prata om var egentligen: hur är det att vara i det här? Hur är det att vara i det här och se hur naturen förändras? Hur är det att möta människor som delar den upplevelsen och som kanske inte gör det? Det är en fråga vi tänkte. Hur är det att vara i det här som naturvägledare? Och det andra är: vad kan vi göra? Hur kan vi göra skillnad, som vi varit inne på flera gånger? Hur kan vi orka mer själva också? Det är de frågorna. De står i Google-arbetsbladen, och vi kommer också mejla ut dem eller skicka ut dem i sån här meddelande som ni ser dem. Men hoppas ni vill prata tillsammans. Och jag frågar dig, Katrin, som är med. Och Frida, tack. Vi återkommer snart, så har vi en gemensam summering också. Då får vi lyfta frågor som kommer från grupperna. Och Katrin, är du redo att skicka ut deltagarna i grupper? Så när frågan kommer till er att gå in i gruppen, så tryck OK, så kommer ni in i kanske grupp nummer 5. Så kan man skriva lite i grupparbetsplan nummer 5 som finns där. Katrin, är du redo? Ja, jag hoppas det. Jag har inget. Då kör vi. Det är bara att gå in på rummet. Ja, då lycka till i grupperna, och så ses vi om en liten stund. 8:54 är klockan nu, och 9 och ja, i alla fall 9, strax före 9:10 så ses vi igen då, helt enkelt. Ja. Jag hoppar också in i en grupp här, blev jag
Ja, men gör det gärna om du vill, så, ja, så får du chans att ta del av det. Ja, tack det, Frida. Tack själv. Hej. Och ni som inte hittat knappen att gå in i grupperna, det är bara att trycka på OK. Det är jättespännande att höra några idéer därifrån. Och tillbaks har också du kommit, Frida. Eva Sandberg, föreståndare på SLU Centrum för naturvägledning. Du har haft lite koll på chatten. Skulle du kunna lyfta någonting därifrån? Ja, men absolut. Det är jättekul också att bara se. Vi ska ju snart komma till vad ni har pratat om, men vi kan lyfta någonting från chatten. Det kom ett väldigt bra tips ifrån Studiefrämjandet, att Studiefrämjandet har faktiskt en handledning för studiecirklar som vill diskutera den här boken Klimatpsykologi. Så att det där finns en länk, så missa inte den länken, utan gå in och kika på det, ni som är intresserade. Så pratar ni också om det något som heter klimathoppmöte. Det är ju fint i Eskilstuna. Det var lätt inspirerande bara som koncept, klimathoppmöte. Ja, men sen vad gäller frågor, så är det flera som har liksom kopplat på det här som Frida lyfter som en av sina viktigaste poänger här. Det här att jobba med tillsammans med andra för att skapa gemensamma lösningar. Att det är någonting som är väldigt bra på många sätt. Men hur, frågar sig folk i chatten. Hur ska man få folk att vara med i de här sammanhangen då? Jag vet inte, vi kanske ska bolla den frågan tillbaks till Frida. Hur motiverar man folk att vara med i sådana sammanhang överhuvudtaget? Precis, det är liksom 10 000 kronors frågan. Så. Ja. Nej, men man kan se, vi höll precis på att prata i mitt där jag var i breakup roomet när det liksom bröts och vi kastades tillbaka med just det där om att, och det hänger ihop med den här frågan, om att många så här, lärare och pedagoger och vuxna som möter unga tycker att det är svårt att lyfta de här frågorna och tycker att och känner sig kanske liksom inte tillräckligt rustade. Så. Och där kan jag tycka att, så här, att vi alla behöver få möjligheten att bli rustade i att ta oss an de här frågorna och i att kunna ha de här samtalen. För ska vi skapa sammanhang där vi kan jobba gemensamt i detta, så behöver vi också kunna adressera de här frågorna och kunna känna oss liksom tillräckligt på något sätt bekväma eller lagom obekväma liksom, men ändå hanterbart obekväma i att adressera de här frågorna. För ska vi få människor att engagera sig, så handlar det också om att skapa möjligheter till att engagera sig. Om vi till exempel tittar på ungdomar till exempel, så är det så här, men så länge det inte finns några rum för dem att organisera sig, så kommer det att vara svårt. Det är svårare att bygga någonting från ingenting än att gå med i någonting som redan finns. Och det är lättare att gå med i någonting som finns nära till hands än någonting som ligger längre bort. Så i de sammanhang där vi redan befinner oss är det ofta lättare att få människor att gå samman. Så. Eller att människor som redan är samman att börja göra någonting delvis nytt. Men jag tror att vi behöver komma ihåg att så här, eller jag tror att vi ofta glömmer att så här, vi behöver, de saker som vi vill bli bra på, de behöver vi få öva på. Och jag tror att många av oss skulle behöva få möjligheten att öva mycket mer på att samarbeta, att så här, konflikthantera, att jobba långsiktigt mot ett gemensamt mål, att tillåta sig själv att och varandra att testa och att göra fel och att revidera. Alltså alla de grejerna som ingår i att arbeta kollektivt eller att organisera sig. Men jag tror att de färdigheterna glömmer vi ibland bort. Det är färdigheter som inte nödvändigtvis har bara med så här klimat och miljö att göra. Men som har mer med så här att arbeta tillsammans att göra. Men jag tycker ofta att vi glömmer det. Att vi faktiskt inte alltid har jättemycket liksom träning i det. Så. En sak som jag tänkte att man kan säga där också, det är väldigt helt klokt och rätt tror jag också, Frida.
just i naturvägledningssituationen så tänker jag bara spontant också att där är man tillsammans i en upplevelse där ute i landskapet i en grupp. Och det, att bygga från det är ju någonting som just naturvägledare ändå kan göra. Ja. Det finns ju den där platsen, man har någonting att diskutera utifrån som man upplever konkret och man är där tillsammans och delar ett samtal. Så att det har ju redan där är man ju en bit på väg i det du säger just i den situationen. Verkligen, det är ju en fantastisk möjlighet. Vi också bara säga att det pågår en del projekt. Vi jobbar ju med det här liksom, terapiprojektet där vi ska ta fram liksom, metoder och material och vi skapar strukturer för klimatkänslogrupper som är just sådana rum där ungdomar ska kunna mötas och vara med andra. Och så. Det pågår också ett projekt, ett nationellt initiativ för, som heter Klimatlyftet, som Våra barns klimat driver, som vill ha en politisk satsning på att, ja, men, att lyfta lärare och pedagoger och stötta lärare och pedagoger så att de i sin tur sen kan adressera de här frågorna i skolan och i sin undervisning. Man håller just nu på att pilota det i Lund, på Färladsskolan i Lund, på en mellanstadieskola där man liksom jobbar med tre. Man jobbar med lärande, mående och handling. Och handlingen där är liksom lokalt förankrad. För framförallt när vi har med så här unga att göra så kan det bli så, och även för oss vuxna, kan det bli så himla abstrakt när vi ska prata om så här, det här är en global fråga, vi måste ha global förändring. Det måste vi. Men vi måste också ha regional och lokal förändring. Och vi måste ha lokal förändring på alla ställen så att det kan bli global förändring. Så att vi behöver inte alltid, vi ska zooma ut och lyfta blicken och titta stort. Men sen behöver vi också titta så här, men vad kan vi göra även på lokal nivå? På massa olika ställen. För då kan vi också nå, precis som du säger, och vad kan vi som naturvägledare göra där vi befinner oss med den kompetensen som vi har? Hur kan vi dra nytta av vår kompetens och bygga där vi står? Så lära, mående och handling lät ju som en bra liksom, nyckelord att ta med sig. Jag tycker det här terapiprojektet, det är alltså det här Arvsfondsprojektet som du beskrev tidigare. Man kan ju googla på klimatpsykologerna och terapi så får man lite information. Det ska bli väldigt spännande att se vad som kommer ut av det. Jag tänkte så här, vi skulle egentligen vilja gå igenom alla grupperna, vad ni pratar om, men vi hinner ju inte göra det. Alla kan kika lite i de här Google-dokumenten faktiskt, men vi ska kanske lyfta något exempel. Så om det är någon av er som vill lyfta något som gav er energi i er grupp som ni vill lyfta till alla här, så gör gärna det. Men jag kan börja med att fråga dig, Frida, vad hände i din grupp? Har du någon spaning därifrån? Vad var det som gav er energi? Men jag tyckte det var jättemånga fina spaningar i vår grupp och vi pratade också om det här att de grupper som uttrycker kanske mer skepsis mot så här, klimat- och miljöfrågorna, att det också ofta där kan finnas en rädsla för vad förändringen till en hållbar planet kommer att innebära, och att det kan finnas en rädsla för att så här, men en bonde som är beroende av sina fossildrivna traktorer och sånt kommer ju oroa sig såklart för sin verksamhet när man säger att men nu ska vi fasa ut allting. Och att det inte, att vi har liksom rädslor på olika håll, och jag tror att vi behöver vara ödmjuka inför det. Och att vi alla försöker hålla fast vid det som är viktigt för oss, vi håller fast vid det som ligger oss nära till hands. Och ska vi skapa förändring så måste vi också erbjuda alternativ för de som behöver släppa taget om sina fossilgrejer. Och erbjuder vi inga alternativ så kommer man krampaktigt hålla fast. Det hade vi alla gjort. Liksom. Det var, tycker jag, en jättefin spaning från vår grupp. Jag vet inte om någon från min grupp vill tillägga något. Ja, det är universellt det där. Så jag vill också ge möjlighet. Är det någon som vill lyfta? Vad händer i er grupp? Vi har ju 7 grupper. Det var jättespännande dialoger som vi förstått pågått där, ser vi av de här Google-dokumenten. Men någon som vill, det är bara upp med handen, så har ni chans att berätta något som gav er energi i er grupp. Men jag kanske kan säga någonting i grupp 1. Ja, tack Emily. Jag tycker att det gav väldigt mycket energi bara av att känna att
Att vi är i roller där vi kan påverka. Och att vi i rollen som naturvägledare faktiskt kan just samla människor och skapa den där starkare upplevelsen för folk. Att vi är ute i naturen. Så det tycker jag var en väldigt härlig känsla, och att vi faktiskt har verktyg och har möjligheter och mandat att påverka. Det var skönt. Ja, men verkligen. Vi har en unik möjlighet, eller liksom, och plattform som naturvägledare. Tack, Emily. Ska vi gå? Finns det någon annan som vill lyfta något? I grupp 2 till exempel, vad hände där? Någon som vill berätta? I grupp 2, det tror jag var vi, va? Ja. Jo, men vi pratade om det här, att det är väldigt mycket olika dagar om hur pass man... hur man själv klarar av det, och att hur viktigt det är att suga energi från andra då. Sen tycker jag att vi har en fördel av att det vi jobbar med, just att även om man känner det här i vardagen att man inte kan göra all förändring själv, att vi ändå har ett jobb där vi faktiskt kan få jobba med de här frågorna på olika vis, antingen via information eller praktiska samarbeten, för att där vi pratar om att man kan, alltså samverkan tror jag är väldigt viktigt när det kommer till hållbarhetsfrågor. Och där sitter vi ofta alla på olika roller där vi olika sätt kan ingå i olika projekt. Så det tycker jag är viktigt att göra. Pratar vi om. Sen hade vi ett bra tanke där om en buss på landsbygden som skulle heta Folkets buss, precis som Folkets hus. Den är vi mycket nöjda med, den vill vi se. Mm. Vad händer i Folkets buss? Folkets buss är en samåkningsbuss för att komplettera där det inte finns kollektivtrafik på landsbygden. Och Folkets buss kan också inredas med till exempel en bokhörna. Man skulle kunna tänka sig att man har guidningar på bussen, eller som liksom en förlängning av guidningen. Vi började bara på denna, men bara namnet tyckte vi kändes bra. Folkets buss. Ja, men ett härligt möjlighet att skapa sammanhang som vi har pratat om här på olika sätt. Det låter ju som. Annette Westerberg, du räcker upp handen. Ja, egentligen var det inte så himla roligt. Jag ville bara göra ett litet nedskick. Jag lyckades få en artikel in i DN kring betesdjur, vilket det är för naturvården och det. Och det hade jag ju skrivit för att inte stöta mig kring köttdebatten, så hade jag skrivit: om du ska äta kött, välj gärna svenskt naturbeteskött. Men de har ju rätten att ändra, det hade de ju gjort. Så de hade ju ändrat om du äter kött till när du äter kött. Och det är sådana små ord som har kopplat till Frida, media och de här små orden. Jag hade ju verkligen jobbat med det där ordet. Mm. Och de ändrar, och så att man får inte lita ens på artiklar, till skribentens artikel, utan media kan ha gjort om det där för att det ska bli smaskigare, så att det ska bli lite mer action. Mm. Mm. Det är jättetokigt, för det gör ju att jag var ju, hade ju problem innan jag skulle skriva, jag tänkte, kommer jag bli åka dit nu på någonting, och så händer om det där ordet, och då är jag ju ännu mer utsatt för aktivism och det. Så att, jättetråkigt, men media har väldigt makt. Det är svårt, det är jättesvårt det där, och jag tänker att här, jag tror att vissa personer kommer att bli triggade vad man än skriver, och vissa, alltså, och ibland så kan man bli anklagad för saker som inte ens... Jag bara vill lyfta fram att media gör ju lite som de vill, för de vill ju... Ja, det finns, jag ville bara det medskicket att det är inte alltid skribenten, det är skribenten. Man får vara lite källkritisk, helt enkelt. Ja. Att även det som kommer in behöver inte vara skribentens. Det var bara det jag ville säga. Mm. Ja. Ja, tack Annette. Jättebra. Och det, utmaningen är ju också liksom att bygga broar mellan människor och få... det är väl det som mycket av det här handlar om. Att skapa sammanhang och att vi kan jobba tillsammans för en hållbar värld. Och också få med många som inte känner sig inkluderade i det samtalet på olika sätt. Fler tankar? Någon som vill berätta? Vad hände till exempel i grupp 3? Är det någon som vill nämna någonting? Ja. Några minuter kvar. No.
någon som var med i grupp 3 som vill berätta? Annars om det är någon som vill räcka upp handen och har något att tillägga. Annars så känns det som att det här är ett örsan. Du är ja, jag var i grupp 1 men eftersom jag har svårt att vara tyst så kan jag säga något när det blir tillfälle. Jag vill egentligen bara rekommendera den här boken. Du hade kanske tänkt säga det också Per, men jag tycker den är superbra. Den som Frida, Kata och Adi har skrivit tillsammans. Och varför jag tycker den är så bra är just för att de är så handfasta, de här verktygen som finns och som man kan liksom applicera oavsett vad man jobbar med, så kan man liksom ta de här och börja jobba med beteendeförändringar istället för kanske mycket fokus eller som ett komplement till allt det här fokus på information som vi har varit så upptagna med. Så det var mest det. En liksom varm rekommendation, så behöver du inte sälja in den själv, Frida. Vad fint sagt, jag blir rörd här borta. Nej, men det har nog framgått väl att den är full av bra liksom verktyg och tankegångar som vi kan ta med oss i arbetet. Och Sean, när jag har dig på tråden där, har du någon liksom tanke själv hur du har arbetat med de här frågorna? Det var ju du som ställde den här frågan om hur får vi med oss våra ja, men alltså, verkligen, kollegor. Du kanske sitter på lösningen. Nej, men jag har verkligen tagit intryck av det arbetet och känner ju att vi sitter på en nyckelroll. Och som det är synd att inte använda för att verkligen stärka upp vårt engagemang i klimatet. Då. Och det är jag väldigt tacksam för att jag har den nyckelrollen. Så det jag har gjort nu inför det här året och som jag precis liksom jobbar med att få sätta hos min egen länsstyrelse. Jag är ju friluftslivssamordnare på länsstyrelsen. Då. Det är egentligen att implementera klimatarbete i allt det jag gör med bäring på friluftslivspolitiken. Då. För det är liksom, jag ser det som en självklarhet och en medmänsklig skyldighet att verkligen göra det. Och det säger också de som granskar då friluftspolitiken i Sverige. Så säger jag att vi alla tjänstemän i Sverige har egentligen en skyldighet att vända på varenda liten arbetsuppgift som de gör. Och fråga, kan jag göra det här bättre för klimatets skull? Så det är inte bara någon enskild miljömänniska som ska göra det, utan oavsett vilken roll man har så ska man fundera på hur kan jag förändra det här arbetet för att få en effekt som minskar belastning på vårt habitat, vår planet. Det är ett delat ansvar också, mitt eget helt enkelt. Så är det. Ja. Så. Tack Sean. Erika Hedberg. Ja, precis. Tack. Jag bara kände att jag blev så glad här över Fridas avslutning. Att just, för det som kom upp lite grann i vår grupp var ju bland annat det här att man kan liksom brinna för frågan så himla starkt själv och att då vara lite rädd för den reaktionen som man kan få hos deltagarna när det blir en fight-reaktion, att de liksom slår sig emot eller kanske ibland ungdomar som kanske dissar frågan helt enkelt, och att man då ibland kan nästan känna att man flyr undan lite grann och väljer att inte ta upp frågan, men just att du skrev här att, eller sa här att man skulle, att man liksom skulle rusta sig innan, att det blir så otroligt tydligt och att vilket värde det har att prata i sådana här sammanhang och att fylla på varandra och då också uppmärksamma för sig själv vilka motreaktioner man kan få. Det var ju också det här som man pratade om aktivism liksom och så. Så det finns ju många motreaktioner som inte alltid är så lätta, alltså rent mänskligt att bemöta. Men just det blev så påfylld här av att det liksom just att, men om man rustar sig innan, då har man lite att komma med, då har man liksom en beredskap. Så det tackar jag för. Tack. Och tack Erika. Vi ska alldeles strax knyta ihop den här morgonen. Och jag ville bara innan det säga att det finns i det här Google arbetsbladet, så finns det på sidan 16 så står det tankar om denna gökotta. Hur kan vi arbeta vidare? Förslag på kommande teman. Gå gärna in och skriv någonting på en liten post-it-lapp.
tankar, allt mellan himmel och jord. Alla kommentarer är välkomna. Så för att det är så viktigt att vi fortsätter det här samtalet och vi funderar på hur vi kan göra det tillsammans. För att det gäller att skapa de här sammanhangen där det också blir naturligt och där man kan stärka varandra i det vi gör. Och så. Och med det vill jag säga stort tack för att ni alla har varit här. Jag ska inte knäppa av riktigt än. Jag tänkte lämna över ordet till Eva Sandberg om du vill säga någonting eller ha någon kommentar. Det kanske är någonting jätteviktigt från chatten som jag missat också till exempel. Eva, jag tänker att det finns väldigt mycket i de här Google Docs-bladen också, så läs igenom de som vill. Och det här med att ta vara på föreningar har lyfts både i där, Studiefrämjandet, Naturskyddsföreningen, och där det finns både mycket material och många andra engagerade om man vill bygga och lotsa folk in i vidare engagemang så förstås. Men annars så, Per, jag tror inte att jag har något mer att säga. Tänkte du att vi ska börja avrunda? 9:31 är klockan. Ja, det är tyvärr dags. Men då vill jag tacka alla som har varit med här idag. Fantastiskt bra samtal, otroligt mycket bra tankar. Och framförallt Frida förstås, otroligt inspirerande att höra dig. Och fantastiskt också att den här boken finns, så att vi nu kan ta del av den och jobba vidare med det materialet. Och så tack till dig, Per, förstås också. Ja, men tack. Vad kul. Och tack, Frida. Och allihopa, kämpa på där ute. Och skriv gärna på de här rosa lapparna på sid 16 i det här dokumentet. Tips om vad vi ska göra. Tips vad CNV, SLU Centrum för naturvägledning, kan göra för att hjälpa till och ta den här frågan vidare. Vi har också ett ansvar i det här, naturligtvis. Så ha det bra allihopa och sköt om er. Och tipsa oss om andra gökotter också, vad ni vill ha, vad vill ni prata om på såna här månader, det tar vi till oss och har med i banken för framåt.